Ska vi verkligen det här? Ja, vi ska göra något vi har tvekat inför lite grann. Men jag tycker, och det tycker du också, att det är på sin plats. Ja, säg det bara då. Nej, men vadå, så här är det. Imorgon är det den här förbannade Kristallengalan. Det vill säga när Sveriges bästa tv-program ska utses. Det är vad det är. Man blir full med branschen och sådär. Sen sitter man ändå och hoppas att man ska vinna. Och det gjorde vi i början av våra karriärer, innan folk började bli irriterade på oss. Då vann vi. Sen har vi förlorat 26 gånger. Det är fler än någon annan i hela tv-Sverige. Ja. Och vi har varje gång försökt hålla god min som Tom Cruise gör på Oscar, sitter och applåderar så här. Vi har desperat försökt hålla skenet uppe. Vi ska se ett kort förlorarmontage på oss här. Bara för att ni ser hur det brukar. Man sträcker sig upp efter Peter Settman. Varför gör man det? Nej, men vi tittar här då. Peter Settman! Årets manliga programledare är Peter Settman. Grattis! Mia och Klara. Kristallen för årets nyhets- och debattprogram går till Debatt. Debatt producerat av SVT. Vad är det? Jag vet inte vad det är. Det är två förlorare givetvis. Jag måste bara innan vi går vidare och berätta varför vi gör det här, måste jag säga, varför ska det alltid spelas Coldplay-musik när folk vinner? Det är alltid det. Antingen är det Fix You eller så är det någonting annat.